När Portugal, Spanien och Frankrike släcktes ner i våras så blev det väldigt tydligt hur sårbara våra energisystem är. Och samtidigt har Ryssland i över 3 år attackerat Ukrainas energiinfrastruktur. I denna Railers Play special från Almedalen tar vi reda på vad Sverige lärt sig av detta och hur vi bygger ett eget motståndskraftigt och hållbart energisystem. Lyssna på Finlands förre försvarsminister Stefan Wallin, Svenska kraftnäts nya generaldirektör Per Eckermark, Annika Ramsköld, hållbarhetschef på Vattenfall, Magnus Kristiansson vid Försvarshögskolan och vår egen Jenny Edfast, vd Railers Sverige. Jag tänkte vi skulle börja med att liksom orientera oss lite hur det ser ut i Ukraina under de här åren. Och vi ska också ta hjälp av Finland som aldrig riktigt har släppt på beredskapen. Om vi börjar med dig Magnus, kan du börja med att beskriva läget just nu för Ukraina? Hur fungerar energisystem och annan kritisk infrastruktur efter 3 år av brutala bombningar? Ja, Ukraina som energiland var ju kanske innan den fullskaliga invasionen mest känt som ett transitland för rysk naturgas. Och den stora attacken 2022 var egentligen inte första förstörelsen av det ukrainska energisystemet, för det fanns ju en ockupation av Krim och även förstörd infrastruktur även i Donbass. Men den stora invasionen innebar till att börja med inte några attacker på elnätet i sig eller energiinfrastrukturen, utan det började komma i slutet på 2022. Oktober 2022 var liksom starten på det. Och det var ju eftersom ryssarna insåg att man inte snabbt skulle kunna erövra. Man ändrade helt enkelt taktik. Så den första vintern 22-23 var ju egentligen den värsta för ukrainarna. Man hade stora problem med framförallt sitt elnät men också annan infrastruktur. Ukraina har ju en ganska stor portfölj av olika energisorter, så det är både olja, gas, kärnkraft, man har många olika energislag. Och det man kan säga är ju att man också utsatts för väldigt stor fara. Så det som har hänt i Tjernobyl, när ryssarna ockuperade Tjernobyl, var ju att man bröt mot alla säkerhetsinstruktioner. Man har det största kärnkraftverket i Europa, Zaporizjzja, som också har använts som en sköld på ett helt olagligt sätt. Men framförallt den största katastrofen var ju den stora dammen vid Nova Kachovka som sommaren 2023 förstördes och skapade en stor ekologisk katastrof, men också stora problem för elförsörjningen. Efter år av krig, och för att få liksom en bild av ungefär storleken på förstörelsen, så är det ungefär, det är svårt att beräkna, men Världsbanken beräknar att kostnaderna för det som har förstörts inom elsystemet ligger på någonstans mellan 50 miljarder US-dollar upp till 75 kanske. Det är lite svårt att beräkna. Men du, hur har ukrainarna hanterat det här, skulle du säga då? För att i media ibland så känns det som att då har det varit en attack och sen så ser man på nyheterna senare på kvällen att då funkar elen igen på något sätt liksom. Mirakulöst nog. Alltså hur tycker du att de har hanterat det här? Jo, ukrainarna har ju, det finns ju flera förklaringar. För det första så är det kanske en lite förskönad bild att tro att det alltid löser sig alldeles omedelbart. Men ukrainarna kom in i detta med att man hade förberett sig för att skapa reparationsteam i sitt system redan innan den här invasionen startade. Om man hade dessutom, när det gäller elsystemet, så hade man också genomfört en ganska stor renovering, så att de som var involverade i systemet hade också varit ute på alla kraftstationer och hade ganska bra koll på sitt system. Så det fanns en god kunskap, det fanns team att skicka in. Naturligtvis inte så många som behövdes när kriget kom, men ändå. Det plus att det då också, jag menar, i grunden finns det ju inte så mycket på samma sätt en förväntan om att staten löser alla problem. Så jag tror också att förväntan i det ukrainska samhället på att allting ska fungera smärtfritt också var en del av att man kunde ta sig an den här svåra uppgiften på ett metodiskt sätt utan att det skapade panik i befolkningen. Innan vi går över till Stefan, bara lite kort. Hur tycker du, alltså hur mycket tittar svenska myndigheter, statliga verk och även näringsliv och annat, tror du, på det som händer i Ukraina nu? För det kan man lite cyniskt säga att det är ju en väldigt bra realtidslärdom att dra.
Nej, men det finns lärdomar. Försvarsmakten, regioner, myndigheter på många håll. MSB fick ett uppdrag av regeringen att utvärdera för det civila försvaret erfarenheterna från kriget i Ukraina. Och där ingår ju naturligtvis då försörjningsberedskapen, och av dem så är ju energi en av de frågorna. Så det pågår ett sånt erfarenhetsarbete. Stefan, Finland tror jag har 134 mils lång gräns mot Ryssland. Tack, vi vet. Ja. Och ni har också en väldigt speciell relation och historia till ett grannland då. Till skillnad från Sverige så har ni ju aldrig riktigt släppt på beredskapen, kan man väl säga. Hur skulle du säga att det har påverkat skyddet av det finska elsystemet och kritisk infrastruktur? Vi har ju haft en sån här liksom dubbelstrategi under stor del av efterkrigstiden ända fram till 90-talet egentligen, till och med 2000-talet, så har vi importerat ganska mycket energi från Ryssland. Vi importerar kärnenergi från Sosnovyj Bor, vi importerar olja och rätt mycket naturgas. Men vi börjar också diversifiera vår elproduktion och energiproduktion i ett ganska tidigt skede, så att sen när, ska vi säga efter 2014, efter Krim, men redan före det egentligen, så hade vi redan satsat på ganska mycket andra energiformer, det vill säga höjd självförsörjningsgrad. Vi hade bestämt bygga en 5:e kärnkraftsreaktor som är nu klar sedan ett par år tillbaka, som tur. Vi har satsat på vattenkraft i den mån som vi kan. Vi har inte samma resurser, samma topografi som Sverige och Norge har. Och sen har vi också satsat på förnyelsebara vind och sol ganska stor utsträckning. Så att vi har egentligen inte i något skede haft en energikris eller en hotbild som skulle orsakats av Ryssland efter det att vi börjar fasa ut den ryska importen från Ryssland. Skulle du säga att ni har en god beredskap vad det gäller kritisk infrastruktur i Finland? Vi har nog en god beredskap, och vi har också väldigt goda beredskapsplaner också för kriser, alltså ifall det är så att vi skulle råka ut för till exempel ett kärnkraftshaveri eller en eller två kärnreaktorer ur spel. Vi har flera veckor av vindstilla, vi får ingen vindkraft, och så har vi till exempel en störning i vår energiimport från Sverige, så har vi nog modeller hur vi sen kan åtminstone på kort sikt köra igång alternativ. Det måste man ha. Vad är ditt viktigaste medskick då till Sverige vad det gäller det här? Och det kanske gäller den här försörjningsberedskapen mer generellt och inte bara energisektorn. Alltså vi har ju i Finland på grund av vår historia varit tvingade att ha en väldigt pragmatisk syn på det här med försörjningsberedskap. Och det gäller alla typer av verksamheter som utsätts för störningar i kris eller krig. Och det betyder att vår försörjningsberedskapsmodell alltid har byggt på ett icke ifrågasatt samarbete mellan privata sektorn, offentliga sektorn, tredje sektorn, där alla deltar som jämbördiga partners. Och vi har aldrig sett till exempel några ideologiska spöken eller politiska monster i det att det finns ett vinstintresse hos den privata sektorn i den här kedjan. Utan det finns ett självändamål. Det är att vardagen fungerar så bra som möjligt om krisen eller kriget slår till. Det betyder produktion, distribution, logistik, kylkedjor, försäljning och så vidare. Och om det finns ett incitament, det vill säga vinstintresse, så är det bara en garant för att den här kedjan fungerar. Så alla ideologiska spöken skulle få dem i skrubben och satsa istället på pragmatisk beredskap. Och du strök under också särskilt ny kärnkraft som Finland har satsat på. Den debatten är ju ganska hög i Sverige just nu. Ja, vi har ett nytt kärnkraftverk sedan ett par år tillbaka i kraft, och den nuvarande regeringen har sagt att den är beredd att bevilja tillstånd för alla kärnprojekt som uppfyller lagens kriterier. Så jag tippar att vi kommer att se kanske ett nytt projekt, åtminstone de här SMRs, de här små modularreaktorerna inom loppet av några år. Ett problem vi i Sverige har, och säkert i andra länder också, vi pratar mycket om det här med långa handläggningstider, och det kan vara kommunalt veto och så vidare som gör att vindanläggningar och annat får nej och så vidare. Hur har ni hanterat det i Finland? För det är också en del av att bygga ett robust elsystem. Så är det. Alltså vi har nu 25% av vår produktion kommer från vindkraften. Det är ungefär samma som ni har. Men vi har etablerat en dialog mellan vindkraftsbranschen och Försvarsmakten, så att man försöker hitta en modell där bägges behov så att säga kan tillgodoses. Och naturligtvis den finska östgränsen är ju utmanande. Den är lång som du sa, och där kan det vara lite svårare att bygga vindkraftverk.
Men när vi satsar på det, och vi satsar också på att försöka göra de här tillståndsprocesserna smidigare. Magnus, hur väl rustad är Sverige skulle du säga? När du hör Stefan prata här och du vet ju också hur myndigheter och statliga verk och så vidare tänker. Hur väl rustade är vi skulle du säga? Ja, men vi är inne i en återuppbyggnadsprocess till skillnad från Finland. Vi hade ju ganska liknande system en gång i tiden, men till skillnad från Finland så monterade Sverige ner ganska grundligt alla dessa system. Så vi är inne i en process nu där vi ska återta totalförsvaret, men där alla inser att vi kan inte gå tillbaka till det totalförsvar som fanns på 70- och 80-talet därför att Sverige ser annorlunda ut och det finns också andra behov. Så vi håller avundsjukt ett öga på Finland. Det finns ett erfarenhetsutbyte med finnarna också. Men jag tror att vi har apropå ideologiska och politiska spöken, vi har lite mer av det i det svenska systemet och det är väl det som jag tror att vi behöver komma till rätta med. Hörrni, tack snälla. Ni kommer återkomma i slutet av den här paneldiskussionen, så ta plats och så ska ni få lyssna på en annan frisk röst i det här sammanhanget. Tack så länge. Det är ju så att Svenska kraftnät har då systemansvaret för vårt elsystem och det ska bli intressant att lyssna på dig lite grann hur ni jobbar för att skapa ett robust elsystem och vilka lärdomar ni drar då från Ukraina och Finland och annat och sådär. Men först, hur har den första tiden på SVK varit som högsta hönset? Rolig, spännande och intensiv. Ja. Det har varit full rulle kan jag säga. Ja. Du har ju varit några år på precis. SVK, jag är nästan uppe i 7 år på Svenska kraftnät. Ja. Jag är bekant med många av frågorna tidigare. Du blev inte livrädd när du satte dig på kontoret? Nej. Det är bra, det behövs. Du, SVK har ju då ett systemansvar, men ni är också elberedskapsmyndighet i händelse av krig och andra kriser. Vad innebär det egentligen? Ja, men jag vill ge en lite mer positiv bild då, över hur vår beredskapssituation ser ut i Sverige när det gäller energi och el faktiskt. Vi har ju egentligen haft den här elberedskapsmyndighetsrollen ända sedan Svenska kraftnät bildades. Och den har ju stärkts de senaste åren. Och det innebär att vi ska tillse att vi har en god elberedskap i hela elsystemet, inte bara i våra egna anläggningar. Så att vi har ju anslag för det. De växt med en faktor 3 de senaste åren. Och där kan man ansöka som nätägare eller producent till oss och få finansiering för beredskapshöjande åtgärder. Och sen gör vi också egna investeringar. Så vi precis håller på och köper in ännu mer beredskapsstolpar. Och vi placerar ut dem i landet på strategiska platser. Och det är ju tillgång till som regionnäten kan använda. Och sen när Sverige avskaffade civilplikten 2008 så har vi då satt till en beredskapsstyrka. Så det är ungefär 350 personer som finns där och rycka ut. Ja, det kan vara väderhändelse, det kan vara höjd beredskap eller krig. Och för att reparera våra nät snabbt. Och inte bara Svenska kraftnäts nät utan alla andra nät. Och den övas kontinuerligt. Och där finns det montörer, lindragare, bandvagnsförare och så vidare. Skulle den styrkan till exempel kunna kopplas in med det har ju inte med något krig att göra, men jag tänkte när Iberiska halvön släcktes ner för några månader sedan här, när det bara blev svart. Det var ju de få en central roll då också, eller? Ja, det var ju inte en fysisk skada i systemet som inträffade. Men vi hade själva för ett par, 3 år sedan ledningsstolpar utanför Örebro som blåste ner helt enkelt. Det är otroligt ovanligt att stamnätsstolpar faller. Men det var en ganska svag konstruktion, väldigt speciell konstruktion som föll. Och då kunde vi liksom kalla på insatsstyrkan, de är där liksom samma dag, de är ute i fält, röjer upp. Det var 3 ledningsband som föll tillsammans då. Och fixa det på en vecka eller så. Det är ändå snabbt jobbat för man ska ut tunga maskiner och börja resa stolpar, och samla in nytt stolpmaterial och dra linorna igen då. Så att det är bra. Insatsstyrkan är jättebra och nu har vi sedan 1,5 år också tillbaka inför civilplikt igen. Så vi har satt som mål att vi ska ha 1000 civilpliktade in för energiförsörjningen. Och vi har redan valt ut de 100 första. Och första utbildningen går i höst med de första 50 kabelreparatörerna. Och då är det för hela elsystemet. Och så har vi 18 utbildningar planerade 2026. Okay. Så det händer jättemycket. Så jag skulle nästan vilja säga att vi träffade Fingrid här för några veckor sedan. Fingrids ledningsgrupp. Ja. De var avundsjuka på det svenska systemet. All right. Okay. Ja. Det är väl bra då. Ja, vi får ta det här efter. Ja. Men jag vill säga att ni tittar på Finland uppenbarligen. Det är ett jättebra samarbete i Norden. Vi har något som heter Nordsec på säkerhet, Nordberg på beredskap
Så de nordiska TSO:na, alltså som vi är, Transmission System Operator, samarbetar i massa olika frågor. Och så har det nyligen bildats ett Baltsec också. Så alla de baltiska staterna runt Östersjön, eller de staterna runt Östersjön plus Norge, ska också samarbeta inom säkerhet och beredskap. För det är ju så att alltså, Sverige är del av ett nordiskt och ett europeiskt elsystem då, kan man säga. Alltså, innebär det också att vi har gemensamma beredskapsplaner till exempel? Det har vi, ja. Vi har ju avtalade systemskyddsplaner med de nordiska TSO:na. Vi sitter ihop i ett synkronområde. Så vi måste ju jobba ihop i varje drifttimma. Och blir det problem i ett land så försöker man hjälpa det. Man försöker ju liksom hantera det inom landet först. Men klarar man inte det, då får man hjälp på de utlandsförbindelserna som knyter ihop oss. Du, jag tänker på... Jag återkommer till det här som hände på Iberiska halvön då. Oavsett egentligen vad det var som hände. Men jag menar, skulle någonting sånt kunna inträffa i Sverige också? Ja, det kan inte uteslutas. Vi hade ju en storstörning, som det kallas på svenska, 2003 senast. Ja. Och då släcktes hela södra Sverige, inklusive Själland. 1,5 miljon konsumenter vart utan el då. Så det kan hända. Vi tycker att vi har bra förmåga för att hantera olika drifttillstånd och få tillbaka systemet i normal drift. Men så är det klart, har man otur och det blir flera snabbt på varandra följande stora fel, då kan inget elsystem klara det. Men vad är rimligt att förvänta sig att strömmen ska komma tillbaka om något sånt händer? Ja, men på Iberiska halvön tror jag att det var 100% var tillbaka efter 19 timmar. Men efter 12 var ganska stor del av både Spanien och Portugal tillbaka. Men det som hände i Sverige 2003, då var det mellan 1 och 5 timmar. Så liksom sista, vi hade 100% efter 5 timmar om jag kommer ihåg rätt. Nu står vi inför en gigantisk upprustning av försvaret. Och det gäller ju inte bara liksom kanoner och maskiner och annat, utan det gäller ju även civilförsvar och så vidare. Hur mycket förväntar du att man plöjer in i din verksamhet så att säga, och vad det gäller energisystem och så? Det är också det fina med den möjligheten vi har. Det var också en skillnad mot Finland då. För att vi kan finansiera liksom beredskapshöjande åtgärder genom vår nättariff. Det kan man inte i Finland. Så Fingrid har inga medel för att säkra beredskapen i sina egna nät. Utan de jobbar med att de tar det från sin egen effektivisering. Så det var en stor skillnad. Och sen har vi den här elberedskapsanslaget som har höjts 3 gånger. Och jag tror att det finns mer att få ur det när vi får nya önskemål. Vi har också tillsyn, så vi inte bara att vi är snälla och ger ut pengar, vi har också sett till att det händer. Och vi har faktiskt fått alla liksom 190 aktörer att ta fram egna beredskapsplaner. Och det har vi sett till, och sen har vi tillsyn på att de implementeras. Så jag tror att det kommer att kosta mer på sikt, men jag har stor tillförsikt att vi kommer få de medlen i anslagsdelen då. Du, alldeles strax så kommer Vattenfall och Rejles upp på scenen som får representera energibolag och näringsliv och så vidare. Vad vill du skicka med till dem för att vi ska vara med och bygga ett robust och stryktåligt elsystem? Ja, men vi måste fortsätta det goda samarbetet med regionnäten är ju otroligt viktiga liksom, så vi måste ju jobba ihop runt beredskapshöjande åtgärder. Vi måste öva ihop, och det gör vi. Och fortsätta utveckla det här. Och sen tror jag att det finns mer att ta i Sverige, och det tror jag Finland har kommit längre i den här privat-offentlig samverkan. Vi har en del beredskapsavtal. Insatsstyrkan är en sån. Det är inte vår egen personal, utan det är sådana som Vattenfall Service Nordics till exempel, som har montörer som vi har avtalat in på beredskapsavtal. Vi har beredskapsavtal med NKT för undervattenskablar och sådär. Men det finns mer att göra i Sverige, det här privat-offentlig samverkan. Ja. Då skickar jag med det. Du, tack så länge Per. Och så ta plats där, så möts vi här sen för en summering om en liten stund bara. Tack så mycket Per Eckermark. Ja, jag tänkte, vad säger ni än så länge om det ni har hört här, både från finskt och svenskt militärhåll och sen även då från SVK? Vilka är era reflektioner?
Nej, men om jag bygger på, jag tycker att vi har en god beredskap i Sverige. Sen så kan vi alltid bli bättre, och jag tycker också att samarbetet har utvecklats över tid. Och det kommer ju vara en av förutsättningarna. Och sen så kan vi gå in i olika detaljer och allt det här. Men just att vi har ett mycket närmare samarbete. Vi har ju på båda håll krigsorganisationer och så som är på plats där vi även nu gör övningar gemensamt. Så att det här är ju sånt som vi successivt bygger kompetens kring. Men det är en otroligt viktig fråga att jobba med. Vad säger du, Jenny? Nej, men verkligen, jag tycker det har varit väldigt mycket klokt som har sagt här av alla herrarna. Men det finns ju också mycket mer att göra, tror jag. Jag tänker på det här med liksom reparationsteam, självförsörjning. Ukraina hade ju egentligen, när Ryssland gick in 2014 och tog Krim, det var då de förstod, okej, nu behöver vi verkligen göra mer. Och någonstans är vi där nu, att vi behöver liksom inte tappa tempo utan verkligen agera och fortsätta framåt med de här frågorna. Och någonting som jag kanske skulle vilja lägga till, som jag inte hörde så mycket vi pratar om här, det tror jag är innovation. Och det har jag förstått också varit väldigt viktigt, för att oavsett vilken kris man förbereder sig för så är det antagligen någonting annat som händer. Så att man behöver också ha med sig kunskap, man behöver ha med sig liksom handlingsförmåga, innovation. Och det tror jag många av oss i vår sektor kan hjälpa till med. Annika, vad skulle du säga, vad gör Vattenfall redan idag för att vara med och bidra till ett robust och hållbart elsystem? Ja, men vi jobbar ju på väldigt många olika fronter, för att det är ju verkligen så att vi, och har ju egentligen redan sedan länge gjort det. Vi utsätts ju inte bara för att det är ett krigshot, vi har ju haft cyberhot väldigt länge, och vi har ju även fått tränas av alla de stormar och sånt som har varit tidigare som gör att vi har en beredskap. Så det här med resiliens och säkerhet har suttit på agendan väldigt länge. Och då är det ju alltid från att man har den här krigsorganisationen på plats, man är tydlig med roller och ansvar, men framförallt vi investerar ju väldigt mycket i nät, i ny elproduktion och inte minst också flexibiliteten i systemet. Just det här för att göra hela systemet mer stabilt och kunna hantera störningar som dyker upp. Jenny, vad skulle du säga, vad behöver näringslivet långsiktigt för att liksom vara med och skapa ett motståndskraftigt elsystem? Vad krävs liksom långsiktigt? Nej, men jag tror ju att just den här att man behöver ha en tydlig målbild och en plan för hur skapar vi det här stabila energisystemet. Jag tycker vi har väldigt bra tankar. Vi behöver alla typer av energikällor. Så det är liksom viktigt att man tydliggör. Jag tror också att man behöver träna tillsammans, samordna sig. Och också en liksom proaktivitet som är viktig, att man också berättar men vad behövs liksom för det stabila energisystemet, och sen så låter också näringslivet komma med lösningar. Det tycker jag var en intressant diskussion som jag hört tidigare här i Almedalen också, kring det här med att liksom låta olika aktörer från näringslivet vara med och bidra med sin kompetens och inte vara för detaljerad i sina specifikationer helt enkelt. Så det tror jag är en väldigt viktig del. Ja, för jag tänker industrier och sånt ser man ju i Ukraina hur viktigt det är att industrin kan fortsätta producera. Det är mjölk, det är vapen, det är allt möjligt, och för det krävs ju energi också. Absolut. Ja. Och jag tror verkligen på mycket mer samarbete, och samtidigt om det ska fungera så blir det så otroligt viktigt att roller och ansvar och förväntningar på de olika aktörerna blir tydliga. Så där tror jag även att staten behöver gå in och vara tydlig. Vad ligger förväntansbilden? För annars är det risk för att det är vissa som investerar väldigt mycket i någon del och andra delar blir helt underinvesterade. Vi får en snedvridning av hela marknaden också. Så att jag tror att det är otroligt viktigt att man vågar vara tydlig med vem det är som ansvarar för vad. Och det är en av de här viktigaste framgångsfaktorerna. Jag tänker även lärdomar av när vi gör de här krigsövningarna och så. Om det inte är kristallklart vem som gör vad, det är då saker och ting blir för långsamt och man står och undrar vem ska göra det här nu då. Så att den där tydligheten och att man parallellt också då med det ansvar som man fördelar, att man ser till att det finns finansiella medel eller hittar den finansieringslösning som ska vara, och även där är tydlig om vem är det som står för vad. Det håller jag med om, och där är ju liksom inte riktigt tydligt än så länge. Det behöver man få mer svar på. Så där finns det mycket att utveckla fortfarande. Ja, men verkligen. Sen tror jag att liksom industrin behöver ha med sig att titta på hur ser våran sårbarhet ut? Vad har vi för backup, eller vad har vi för energilager, eller hur agerar vi i en krissituation så att säga. Så det är väl någonting som jag tror man behöver
var och en ta med sig och göra en sån plan och fundera så här, ja, men i ett krisläge, vad är det då viktigast i vår verksamhet som måste rulla på och hur agerar vi utifrån det? Annika, den hetaste potatisen de sista i alla fall 1 till 2 åren i Sverige, det är ju en som handlar om ny kärnkraft. Och där hörde vi också Stefan Wallin var rätt tydlig. Finland har satsat på ny kärnkraft och han skickade med det till oss också. Och Vattenfall är ett av de bolagen som kommer spela en huvudroll i så fall då. Håller du med Stefan Wallin om att det behövs ny kärnkraft i Sverige? Ja, men kärnkraften är ju väldigt viktig för att få stabiliteten i systemet och robustheten. Nu har ju vi ändå ett väldigt bra energisystem i Sverige. Vi har vattenkraften som är vårt fantastiska batteri som vi reglerar med. Vi bygger vind. Men det är ju som alltid, ska vi ha ett robust system så behöver vi alla olika energikällorna. Och det är ju den där mixen av, vi behöver bygga mer vind, vi behöver bygga kärnkraft. Men alla de här olika delarna har ju olika roll att spela. Men det gör att hela systemet blir mer robust. Men det behövs mer ny svensk kärnkraft? Det kommer på sikt att behöva det därför att vi vet ju att vi behöver elektrifiera hela samhället för att klara klimatomställningen och då behöver vi säkra att vi har den energin. Sen tar det ju, och det som gör att det är så viktigt att börja med planeringen nu är att det tar ju tid innan man har det på plats. Vi pratar 10 år minst. Så, det gör ju att nu har vi ju mycket planer och bygger mycket kring vind men kärnkraften behövs ju på sikt. Och sen så är det frågan om hur snabbt omställningen sker i övrigt. Men vi får inte glömma bort, det vet ju Finland, vi har ju ett överskott som dagsläget är idag. Och det klarar vi oss en bra bit till, men vi kommer att behöva. Och finansieringsplaner och så där har ju då föreslagits av regeringen och så vidare. När tror du att vi kan få se något mer konkret så att säga, bland annat från er sida? Det är alltid en spännande fråga. Jag försöker i alla fall. Ja, det var värt ett försök. Ja, precis. Det kommer saker successivt. Ja, precis. Ja, du ser glad ut i alla fall. Ja, tidplanerna åker ju alltid och det ska man ju vara medveten om. Precis. Att om jag säger så här, men det kommer exakt att tillkännages, då kan jag nästan tala om att det kommer inte att ske just där. Nej, okej. Ja. Om jag bara får lägga till där också, för det är ju väldigt mycket olika infrastrukturprojekt vi pratar om här och bara ett kärnkraftsprojekt är ju enormt. Vilka kompetenser, vilka resurser, mycket material som behövs i det. Samtidigt som vi också vill förstärka infrastrukturen i övrigt med järnväg och industri och sådär. Så att det är väl någonting som är en viktig fråga att bemöta också. För att vi behöver ju se till att ska det väl byggas så måste det finnas den kompetensen, de resurserna. Och det kommer inte göras på ett år liksom, utan det tar längre tid helt enkelt. Och där tror jag näringslivet har en viktig del i. Jo, men där gäller det att verkligen, precis som du säger, säkra att resurserna finns. Och det är ju inga små byggprojekt. Om det bara var så att vi skulle bygga ny energiinfrastruktur så vore det väl bra. Men det är väldigt mycket annat som händer parallellt. Och det där är ju ett av de sakerna jag känner att vi har pratat mycket om i Almedalen också. Vi pratar om säkerhet på olika sätt, men det gäller också att säkra kompetens och säkra tillstånd och säkra acceptansen för allt det här som händer. Och ett annat medskick då från tidigare debattörer här att det måste bli lättare helt enkelt att kunna genomföra olika vindkraftsatsningar till exempel. Att de inte fastnar i kommunala veton och långa handläggningstider och så vidare. Det har ni fått bittert erfara kan man väl säga då. Men hur skriver ni under på den grejen att vi behöver verkligen få till en lösning med de här sakerna? Ja, det är ju nödvändigt verkligen. Ja. Och samtidigt så är det så, alltså det är ju nödvändigt, vi måste hitta de processerna, men vi får ju samtidigt inte då liksom, kliva tillbaks på, vi har ett demokratiskt samhälle, man behöver ha demokratiska möjligheter att faktiskt lyfta sina röster. Och här gäller det att balansera vad det är för aspekter som ska tas in. Vi får liksom inte köra över de demokratiska system som vi har, men vi behöver hitta sätt som gör att tillståndsprocesser och sånt hamnar eller går fram fortare. Ja, Jenny, som konsultfirma då så att säga så jobbar vi ju bland annat åt, det kan vara SVK, det kan vara Vattenfall och så vidare. Hur tycker du liksom att det vi pratar om idag, är det liksom en dialog med kunden ofta, att man är med och bidrar till de här sakerna som en konsultbyrå? Jag skulle nog säga att till viss del är det, men jag skulle verkligen välkomna en liksom diskussion i en tidigare fas egentligen, där man diskuterar hur proaktivt ska vi till exempel när vi bygger kraftledningar eller när man ska planera för vindkraftparker, var bör de finnas? Hur bör man tänka för att det ska bli ännu mer robust eller liksom, minska sårbarheten? Och där tror jag vi som bolag och hela vår bransch har ju mycket erfarenhet att jobba med sektorer inom infrastruktur, inom industri och inom energi och då kan
faktiskt förflytta och beskriva lösningar som finns i en sektor till en annan. Där tror jag, där skulle jag välkomna en diskussion tidigare helt enkelt inför större projekt. Plockar du upp den? Ja, nej, men jag håller med, och sen så är det ju, man vill ju, för att få en acceptans och för att få in all kunskap som behövs för att göra rätt val, så behöver ju många vara med och i ett tidigt skede. Och där tror jag att generellt så, ibland om det är aktörer som känner att nej men vi finns inte med, då tycker jag också att man nästan har en skyldighet att knacka lite på dörren och säga hallå, vi behöver nog vara med i den. Men jag håller med, vi behöver ta in alla de här aspekterna och ha en gemensam målbild om vart vi är på väg. Och det innebär ju att både tillståndsmyndigheter och de som ska vara utförare av olika slag behöver ju finnas med, förutom även de som är instanser som faktiskt i den här demokratiska processen ska vara med och tycka till där också, att de finns med tidigt. Nej, och jag håller med, vi jobbar ju mycket med det, med, liksom, som konsultbolag så är människan liksom hjärtat på något sätt i det, och vi pratar också mycket om det här med proaktiviteten, att om vi ser en lösning som skulle vara en bra idé för Vattenfall till exempel, att vi verkligen tar upp det. Det är jättebra. Ja, det är ju så, men sen så är våra ingenjörer blyga ibland, det är inte alltid de gör det ändå, men vi jobbar med det. Då får ni peppa dem. Ja, precis. Och det gör vi verkligen. Men det är liksom också en viktig aspekt i liksom hur man jobbar med liksom sin attityd, och att vi tillsammans vill lösa det här. Vi får ta en glass här efteråt sen och prata vidare. Magnus och Stefan, ni var först ut. När ni hör Svenska kraftnät och ni hör näringslivet och energibolag och så, vad säger du, Magnus, när vi pratar om liksom vad Sverige lär sig av och vad det är som händer och så? Bara en liten reflektion. Det ukrainska elnätet har sedan kriget accelererade 2022 träffats med mellan 30 och 40 000 långräckviddiga system. Alltså drönare och kryssningsmissiler och ballistiska robotar som har träffat. Det är därför ukrainarna säger till oss: ge oss luftvärn så vi kan skydda våra städer. Våra städer och vår infrastruktur. Det är meningslöst att bygga upp någonting som blir bortbombat igen. I Sverige idag så har vi inte ett sånt luftvärn. Regeringen gjorde en stor sak här av att man har köpt in ett tysk luftvärn till Gotland, till Gotlandsgruppen. Det svenska luftvärnet som vi har ska skydda de militära styrkorna. Om det svenska elnätet skulle utsättas för i storleksordning 30-40 000 missiler som träffar i olika delar, det skulle totalt lägga systemet i grus. Så att säga att vi har ett bra beredskapssystem, det tycker jag är lite missvisande. Vi har jättestora utmaningar, och det finns klockan för när vi kanske utsätts för det här har ju startat nu. Så lite sense of urgency skulle jag vilja få in i det här. Per, du som då också sa att du tycker att vi har ett ganska bra beredskap. Hur svarar du på det? Ja, men beredskapen är ganska god. Vår beredskap är god, som en statsminister sa. Men skyddet är inte så... Det jobbar vi också med. Robustheten och det fysiska skyddet. Och vi har ju egentligen, liksom, det är upp till oss själva att kontraktera det privat. Med skyddsvakter, det är ungefär det vi har som är obeväpnade. Hemvärnet har ingen roll att skydda kritiska samhällsanläggningar, eller samhällskritiska anläggningar. De ska bara skydda de militära anläggningarna. Vi har inget luftvärn, vi har ingen typ av militärt skydd alls. Nej. Det hade vi en gång i tiden, det kallas driftvärn. Så åker man längs Luleälven och ser de här gamla era vattenkraftstationer, så finns det gamla värn för såna 40 mm kanoner och sånt, för att skydda våra stora dammar. Det har vi inte alls idag. Nej. Däremot så börjar vi investera i skyddsmurar runt våra transformatorer och reaktorer. Men nu kommer drönarna uppifrån, så det är... Ja, men det finns ändå vi lär oss mycket av Ukraina. Vi och Energimyndigheten var med och finansierade den FOI-rapporten som togs fram. Det gjordes ju efter erfarenhet efter 23 då, ungefär. Och vi har inlett en gapanalys utifrån de findings som FOI har gjort. Men det finns gap, absolut. Och speciellt runt skyddet, skulle jag säga. Stefan, du hörde Magnus Christian sa det här om luftvärn och så vidare. Hur har man resonerat i Finland där? Är det en liknande brist i Finland? Du är gammal försvarsminister. Alltså, du vet hur tankarna går. Eller har ni skärpt upp det, så att säga? Hur skulle du säga? Ja, nu har vi ett luftvärn, men att jag tror att man kan aldrig vara liksom tillräckligt välrustad för att kunna gardera sig mot alla typer av attacker som kan utsättas för. Det är inte ens sagt att det som kommer från luften är det värsta som energiinfrastrukturen kan utsättas för. Det finns många andra sofistikerade sätt att slå ut den också. Men det som vi har lärt oss av Ukraina, och det som vi också i Finland de facto har ett ganska
liksom decentraliserat eller utspritt nätverk eller solsystem av energiproduktion. Och det som gäller vindkraften, man brukar ju se det här motsatsförhållandet mellan Försvarsmaktens behov och behov att bygga ut vindkraften för att vindkraftverken står i vägen för radarsignaler och så vidare. Det är också en arrangemangsfråga. Det finns säkert områden där det är omöjligt att bygga ut mera vindkraft, men det finns också möjligheter att göra olika arrangemang för att kunna jämka samman de här intressena. Och dessutom är ju faktiskt vindkraften ett ganska utspritt system. Alltså om du har långdistansmissiler eller drönare så måste du så att säga vara beredd på att du måste använda en ganska stor arsenal av dina vapen för att slå ut tillräckligt många vindmällar. Magnus, sen har vi ju hybridattacker också. Det är inte bara liksom fysiska... Det var det jag menar med det här. Ja, precis. Sofistikerade metoder. Ja. Precis. Östersjöproblematiken är ju att det finns en stor del både kritisk infrastruktur av olika sorter. Men där kommer ju den regionala faktorn som har belysts här. Den är väldigt viktig. Och det är ju positivt att det regionala finns. Inom Östersjöregionen så finns ju olika operationer, Baltic Sentry, det finns också ett nätverk för kritisk infrastruktur mellan NATO-länderna och det är det som jag tror är vägen framåt. Vi måste hjälpa varandra. Jag tänkte precis. Vi är ju med och ett finskt initiativ, finsk-estniskt, som för att öka vår reparationsberedskap för undervattenskablar. Och det är ett bra exempel tycker jag, att vi går ihop några länder som har gemensamma tillgångar under vatten och sen kan man också få EU-medel delfinansiera. För det är stor brist på lämpliga fartyg som sen har utrustning för att reparera kabel. Och vi såg ju när Estlink 2 drogs av. Den är ju borta 6 månader från elnätet. Och det handlar om tillgång på reparationsfartyg. Det är inte liksom den fysiska reparationstiden. Utan det finns inte ett lämpligt fartyg förrän nu till sommaren här. Nej. Stefan, sen ska vi summera, tänkte jag. Ja, Finland och Sverige, vi har ju på alla livets områden har vi goda möjligheter att samarbeta. Det här är ju också energiförsörjningen, också ett sådant område. Och vi har ju nu det här Aurora Line i norra Sverige, Finland, som precis just i början av april har kopplats ihop väl i Risudden i Norrbotten. Och det är ju en ordentlig 400 kilo, precis. Och det ger väl en liksom sammanlagd effekt på 800 megawatt ungefär i våra länder. Vi ökar ju liksom resiliensen. Nu har vi 3 AC-ledningar istället för 2. Vi har 2 HVDC-kablar också mellan oss. Så att, vi ökar liksom både överföringsförmågan men resiliensen också. Men energi måste produceras för att den kan överföras. Ja, och där så är det. Ja. Hörrni, jag tänkte skulle gå laget runt innan vi slutar. Vad är det viktigaste, Jenny, för att vi ska kunna, om du får välja en sak, vad är det absolut viktigaste för att vi ska kunna skapa ett robust, stryktåligt elsystem? Jag tror att ha med sig den här frågan i alla beslut och alla investeringar man gör, stora som små. Det tror jag att det handlar om liksom en mental förberedelse i att vi måste förstå att vi behöver se till att hela tiden ha med oss en tanke kring robusthet och därför se till att när vi ska bygga något nytt eller när vi ska ta fram en ny lösning så behöver vi ha det i åtanke. Precis som hållbarhet har blivit en del av det normala så behöver det här bli en del av det normala. Och det behöver nog alla ta till sig. Jag tänker, Annika, i din roll som hållbarhetschef, är du rädd för eller ser du att hållbarhetsfrågorna utmanas av det vi pratar om nu? Alltså att säkerhet och upprustning och robusthet och annat tränger undan hållbarhetsfrågorna. Finns det en risk för det? Det är möjligt att det finns, men jag ser inte det på det sättet. Därför jag ser fortfarande att hållbarhet handlar väldigt mycket om att framtidssäkra bolaget. Se till att vi har fokus på de sakerna som verkligen gör att vi möter alla våra intressenters förväntningar och levererar det som vi ska göra. Det gör att vi blir konkurrenskraftiga. Och säkerhet och beredskap, det är ju samma sak där. Det är ju det som framtidssäkrar oss som bolag. Så jag skulle snarare säga att de två går hand i hand. Det är lite olika sidor av samma mynt nästan. Men alltihopa handlar om att vi ska bli resilienta för olika förändringar i omvärlden. Och jag skulle nog säga att bolagen som har jobbat med hållbarhet väldigt länge är betydligt mer resilienta och kommer även att kunna hantera de här frågeställningarna jämfört med de som inte har jobbat med dem. Så att man är van att jobba brett mellan olika funktioner inom bolaget. Man är van att jobba med aktörer utanför och liksom ha fokus på det som verkligen är viktigt.
Så hållbarhet är A och O även vad det gäller det vi pratar om nu? Ja, right. Stefan, vad är det viktigaste tycker du för att Finland och Sverige ska kunna stå emot på ett utmärkt och så bra sätt som möjligt vad det gäller energiinfrastrukturen? Vad är det viktigaste enligt dig? Ja, jag tror att det är viktigt att vi hela tiden har i minne att vi måste ha en driftsäker energiproduktion, möjligast jämn, en diversifierad energiproduktion, en klimatsmart energiproduktion, det vill säga en diversifierad energiproduktion som naturligtvis går att, till exempel den här Aurora Line är ett bra sätt att ännu koppla ihop våra system där vi kan också utjämna så att säga efterfrågan, pikar eller dalar i efterfrågan eller produktion. Och sen är det viktigt också att vi har ganska liksom open minds när det gäller att se på framtiden. Och kärnkraften är enligt mitt sätt att se på saken ett klimatsvart och driftsäkert sätt att producera energi. Det tyckte jag också som miljöminister. Det var inte alla som var hemskt förtjusta i den åsikten då. Men det har alltid varit min övertygelse. Men det betyder inte det att det är antingen eller. Utan vi måste ha en diversifierad produktion. Exakt. Då behövs förnyelsebara sol, vind och vatten som det så vackert heter. Magnus? Jo, alltså det ekologiskt hållbara, det pratar ju ukrainarna om. De lever med ett gammalt sovjetiskt arv och de vill bli av med det. De pratar väldigt mycket om hållbara lösningar för framtiden mitt under ett brinnande krig. Precis. Fantastiskt tycker jag. Build back better och sådär. Men jag skulle säga det att det är bra att det händer mycket inom den här sektorn. Den har ju vissa fördelar som är kopplade till liksom strukturella faktorer som är fördelar när det gäller regionalt samarbete. Men regeringen måste reda ut besticken om det är så att det finns tveksamheter. Det finns ingen i de här olika beredskapssektorerna som kan göra det själva utan det är lite fastare hand, det skulle jag efterlysa. Och att det kostar. Nu är ju pengarna på väg in. Hoppas att det också kommer en regelbok för det här, hur det ska gå till. Ja, Per, du får sista ordet. Vad är det viktigaste för att det här ska funka? Ja, först vill jag kommentera kärnkraften. Det är faktiskt så att det inte är lagligt att drifta kärnkraften när vi har höjd beredskap i Sverige. Och vi har fått ett regeringsuppdrag av vi och SSM tillsammans att försöka få ändra på den lagen. För kärnkraften är det som inte har blivit utslaget. Så det är lite synd att vi behöver stänga av den om vi går in i höjd. Ja, det är ju onekligen så. Ja, men så ser lagstiftningen ut nu. Ja, men ni driver på för att titta på det? Ja, detta, precis. Vi har fått ett regeringsuppdrag så att vi kommer att leverera ett förslag på att ändra det. Annars tycker jag att det är att fortsätta agera. Och inte bara planera och utreda så mycket som det är tendens i Sverige. Så att agera, vi behöver investera i ökad förmåga, vi behöver öva våra förmågor. Och då pratar jag både reparationsberedskap och den typen av förmågor. Men också att vår systemdrift, förmåga att hantera olika drifttillstånd och även återstart. Och det gör vi också regelbundet. Och det måste vi hålla i. Starta Sverige kallar vi det då. Så att det gör vi regelbundet. Så att agera och öva skulle jag vilja skicka med. Agera och öva. Vara mindre ideologisk, mera pragmatisk. Herregud vad många kloka ord vi fick med oss här på vägen. Hoppas ni antecknar allihopa. Hörrni, tack snälla för att ni var med och delade med er av lärdomar och klokheter. Ett nöje att få ha er här. Jenny och Annika och Stefan och Magnus och Per. En applåd tycker jag. Tack.